It's a new year. It's the same me. Let's go, bitches. Oh my god, vi är framme hörni. Hotellet är där. Det är otroligt, ni ska få se. Nej. Jag har gjort årets misstag. Jag har tänkt helt fel kring bokningen. Så jag och Sandra har ingen nattbokad här. Så vi har ingenstans att sova, vi har ingenstans att bo. Så jag måste försöka lösa det här. Det är kaos. Jag tänkte fel tid, vi landade efter 12. Jag tänkte jag skulle boka 2 januari istället för 1 januari. Och nu kom vi hit och han bara, no ma'am, you don't have a room. Vi bara, så jag måste lösa det här. Vi ses imorgon när vi får det riktiga rummet. Då ska jag visa allt. Nu står vi här utanför det nya rummet. Det är en ny dag, nya möjligheter. Jag vill helst bara glömma gårdagen. Jag trodde han skämtade med mig när han sa att det kostade 7000 jävla spänn för en natt. Och då bad jag om det billigaste. Så ja, jag mår skit. Det blir några samarbeten framöver här nu för att man ska få ihop den kosingen. Ja. Nu ska ni få se vårt nya rum. Oh my god! Gud, alltså det här är inte glow hörni, det här är ren jäkla svett. Och sen har vi ett horn här som har valt att hälsa på. Titta från sidan, oh my god. Kom. Jag är ett jävla spjut. Den är helt sjuk. Framifrån ser det ut så här och sen kolla. Aj. Smäck. Den är sjuk. Aj. Den är skitstor. Oh my god. Det är pengarna som drogs från kontot igår. Ja. Min panna är fucking deformerad. Tack för den här. Jag har fått en helt annan form. Här. Här. Jag och Sandra befinner oss alltså på hotellet Five Palm här i Dubai. Och det är ett väldigt, jag skulle säga att det är ett väldigt populärt hotell. Och det har tydligen allt. Alltså det har, som ni såg ute på balkongen, det är vid jättenära stranden, det är en privat strand. Vi kan gå ut och sola, vi kan bada i poolen. Hotellet har olika restauranger, hotellet har ett gym. Som ni ser, rummet helt fantastiskt. Så jag tror verkligen att jag och Sandra kommer trivas här de kommande dagarna. Och vi ska då utforska här i Dubai. Vad kan man göra i Dubai under 5 dagar?
Och jag ska berätta lite senare om en lista som jag har skrivit på olika aktiviteter som jag tycker att vi ska göra. Det här är ju inte min första gång i Dubai. Jag har varit här typ 3 gånger innan. Så jag har lite koll på vart man ska turista. Och det är det jag och Sandra älskar att göra när vi är utomlands tillsammans. Vad säger du, gumman? Kommer vi ha det bra här i Dubban eller? Ja, det får vi se. Det får vi se. Det blir ju som det blir. Ja. Ja. Vad har du för förväntningar? Oj, alltså ganska hög. Bruttor med rumpor och tuttar som går runt överallt. Ja, gud ja. Det kommer bli jättebra. Jag är din liksom private tourist guide. Ja, annars hade vi varit helt lost. Ja, det hade vi. Nu måste jag ta en dusch innan jag och Sandra ska göra oss i ordning. För vi ska ut och äventyra. Alltså Sandra, jag känner mig lite snurrig. Vad ska vi göra idag? Jag har ingen aning. Alltså, vi är så trötta. Vi kom hit igår och när vi landade, det var helt sjukt. När vi landade och kom till lobbyn, vi stod verkligen så här. Alltså Sandra sa det, jag har aldrig sett så mycket BBL rumpor i hela. Nej, men det var liksom en i minuten. Det var så mycket rumpor, det var så mycket tuttar, det var så mycket märkeskläder, det var så mycket klackar, det var så mycket opererade näsor, det var så mycket löshår, det var så mycket brudar. Alltså vi och bara lyxiga bilar. Ja. Och där står vi i lobbyn och bara hello, hello, we would like to check in. Jag står där i min gråa hoodie. Alltså som jag haft i typ 12 timmar. Ja, men alltså för på det här hotellet så finns en rooftop. Och där var det någon spel, alltså det var liksom klubb där igår. Och det var sån kö och vi bara vart ska folk? Och folk var så taggade och där står vi helt svettiga, skitäckliga. Och Sandra bara, jag har aldrig känt mig så fattig i hela mitt liv. Aldrig. Det var verkligen så, vi bara och sen så, du vet, han bara, det är bara att gå in i hissen. Och jag fattade inte vart jag skulle blippa. Jag kände mig helt trög. Det var som att teknologin här i Dubai är något helt annat. Jag visste liksom inte knappt jag skulle tända här i rummet. Jag kände mig så lost igår. Men nu är vi här. Och jag har ändå, jag har gjort en liten lista som ni kan se här. Och det är en lista på saker som jag tycker att jag och Sandra ska göra. Jag har ju varit i Dubai typ 3 gånger förut. Så jag vet ändå om de här typiska turistgrejerna som man brukar göra. Jag tänker så här, Sandra. Vi går till marinan och promenera lite där och se vad som finns, hur det ser ut. En liten marina walk, en liten promis. Och sen tycker jag att vi avslutar eftermiddagen och kvällen på Dubai Mall. Ja. För att vi vill shoppa lite grann. Du googlade, det är öppet till typ 12 i natt. Ja, 00. Lyx. Går vi dit, vi shoppar lite och sen utanför Dubai Mall så finns den här otroliga fontänshowen som är hela tiden. Har du sett den? Du har säkert sett Ja, men typ på så här Instagram och TikTok typ. Och TikTok, ja. Den är helt otrolig, så att det, jag tycker att det låter som en bra plan för vår allra första dag i Dubai. På 5 timmar, så. Ja. Jag måste sminka mig. Nu känner jag nästan såhär, varför åkte vi inte till Gran Canaria bara? Jag och Sandra är inte sådana som orkar fixa oss och göra oss alltså så här sminka oss när vi ska ut på dagarna. Vi bara, vad fan? Skulle vi egentligen ligga liksom på en solbädd nu? Den här är så jävla bra. Jag kan länka den här beskrivningen. Det är liksom en liquid, alltså ni ser ju, jag har haft den så länge. Det är en liquid highlight som jag brukar använda både när jag inte vill ha så mycket smink, bara för att typ se väldigt så här fräsch och glowa ut, men också när jag har smink, för den är så jäkla bra. Den är hulga. Ja. Visst, den är skitbra. Ja, den är sjuk. Så nu pallar jag inte, fuck det här. A few moments later. Alltså jag vet inte vad jag på mig. Byxorna är jättefina. Ja, men det är bara halva outfiten. Hjälp, välj något. Ja, men alltså det här är typ den roligaste förmiddagen jag haft. Vi har ingen aning om vad man ska ha på sig. För att på Dubai Mall så måste man täcka axlarna. Och ute har vi uppfattat det som att man inte måste det. Så nu försöker och ute är det också 30 grader, vad fan. Vi försöker hitta någonting som liksom passar i allt. Ah.
Okej, jag ska hjälpa dig. Jag måste ringa ner till receptionen. Jag måste fråga. Vad ska du fråga? Hello! Hello, what is the fucking dress code? I'm trying to show some respect. För fan. Okej, hello sir, I want to ask you, can I show my tits? Tetanus or not, tetanus? Can I show my tits or not? Vänta, nollan. Ja. Oj, det var trådlös. Oj, vad imponerande jag blev. Kan du ta högtalare? Speaker. Du säger att man måste ha det. På Dubai Mall, ja. Ja, jag ska få. Hur kan det vara kö i telefonen ner till reception? Alla ska fråga vad alla man ska på sig. Ja, ah, just det. Och, men gud, de kommer aldrig svara. Nej, inte för att svara dig på vad du ska ha på dig. 2 hours later. Hello, I have a question. Alright, ma'am. Okay, so is there a dress code if you want to go to Dubai Mall, like if you want to enter? Well, not a dress code, but I mean, this is a dress, yes. There's no specific dress code, but this is a dress, it's okay, just fine. Okay. Anything, but decent. Like shoulders is no problems? Yeah, it's fine. But okay. Just you just need to be decent, you know? Yeah. Okay, okay, thank you so much. Thank you. Han sa så här. Fuck off, sa han till dig. Oh god, din fetaste fingret. We just need to be decent. Vi bara, let's hold it up. Vad betyder decent? Hur? Nej, men han sa ju, han bara, yeah, shoulders, no problem, bla bla, sa han ju. Så sug mig. Nej, ska jag. Okej, då klär vi av oss. Så, jag tror vi är redo. Jag ska på mig det här. Ja, jag ska på mig det här. Du är skitsnygg. Du också. Nej, men alltså det passar dig så bra. Men smyckena är jättefina. Nej, men alltså vet, den här sättet ihop på dig var så fint. Men kavajen till det här gjorde. Håret är liksom helt fantastiskt. Din bulle är helt underbar. Okej, nu går vi. Bulle. Vi bad chauffören köra oss till Marina Walk. Så vi tänker att vi ska promenera här lite grann. Jag är skithungrig. Så jag hoppas att jag kan hitta någonting att äta också. Och nu måste jag ta ner kameran för nu glor alla. Otroligt, Sandra. Vilken arkitektur de har här i Dubai. Otroligt. Här är den jävla fontänen jag pratade om. Det var den som jag sa i bilen att jag hade googlat i morse. Det var inte den. Jo! Var det den? Ja! Men var fan är den? Den är här. Jag ser en fågel här bakom här. Men det var då jag kunde lokalisera mig att vi är på rätt ställe. Okay, så det gjorde vi bra. Ja, det var bra. Sandra har ju då aldrig varit i Dubai, så hon är så fascinerad. Jag är så fattig, så jag måste filma det här för det närmaste jag kommer. En sak som jag och Sandra alltid gör är att vi tar foton och skickar till våra föräldrar. Ja, men det måste man väl, eller? Mamma, kolla! Kolla mamma! Där, där stopp, mamma. Pappa, se! Kolla med mig! Då var hon igång igen, turisten. Mamma. Dokumenterar. Som influencer säger, om det inte har dokumenterats, då har det inte hänt. Nej, så är det. Så är det. Då var Sandra igång igen och fotade katter. Det solar ju. Kissekatter i Dubai. Kom nu, vi är inte här i Dubai för att fota katter. Vi är de enda katterna här, förstår du? Det är de som ska fota oss. Det är jättekul när man går här på marinan, för folk kommer ju fram och vill att du ska äta på deras restaurang. Och det är en jättetrevlig man här. Han var så trevlig och vi bara, och han bara sålde in och sålde in. Han bara, vi har soppa, vi har vegetariskt, vi har fisk, vi har kyckling, vi har kött. Jag bara, ja.
Jag bara, take us in, take us fucking in, we want to eat. Men sen samtidigt kommer en annan kille från restaurangen bredvid och försöker sno oss från den här snubben. Åh gud vad jobbigt. Och vi går och bara, han står och babblar upp hela menyn och man hör sig i bakgrunden. Sluta. Och sen var det en annan innan som försökte sälja in någonting på Sandra. En restaurang. Ja. Och att hon skulle komma in. Hon bara, no thank you. Sen samtidigt som man ser att hon går. Han bara, oh very sexy. Jag bara, han behövde verkligen säga det. Han, för vi skulle ändå inte äta det. Så han bara, sexy och very sexy. Kul. Kul. Sandra. Ja. Lite uppmärksamhet liksom. Ja men det är väl kul. Ja, titta. Ja, avokadosallad. Otroligt. Det är så mycket på den här menyn. De håller sig liksom inte till en grej. Det är 70 olika rätter från 50 olika länder. Det tar aldrig slut. Oj. Grilled halloumi for fuck's sake. Nice. Fan vad gott. Det här hade pappa ätit. Oj, oj, oj. Otroligt. Vad fan ska vi välja? Jag vet inte. Jag kommer ju bläddra i 5 minuter innan jag gått igenom det. Nu är hon igång igen. Hon trodde hon skulle få Fanta, men hon fick något helt annat. Mamma kanske vet vad det här är. Hon kanske känner igen det för sin barndom. Åh, salmon med vegetables och sauce. Ja, det är inte jätte liksom Mellanöstern kanske. Men det var det jag var sugen på. Otroligt. Dömer inte. På kroatiska säger vi dobartek. Dobartek. Det betyder smaklig måltid. Aha. Alltså det är någon jävel som jobbar här som heter... Nästan det du heter. Nästan det jag heter. Anto. Och det, de går och kallar honom hela tiden och jag och Sandra bara, va? Är det någon som ropar efter mig? Exakt. Jag är sån diva, jag tror alla ropar efter mig. Men det lät ju som det. Det lät som att han bara, Anto! Och vi bara, vad fan? Och jag har beställt kycklingfilé med, gud vad snålt, med pommes. Sandra, jag fick typ 5 pommes. Oj, det fick du verkligen. Det är som att han blev hungrig på vägen. Vi fan väntat typ 45 minuter på det här. Det var det sjukaste, jag fick typ 5 pommes. Det var riktigt, det ska jag... Helvete, det ska jag säga. Och lite mushroom sauce. Sorry. Hi. Did you eat my french fries on the way? It's good. No, I need more french fries. Thank you. Åh gud, han blev så obekväm. Han bara, är det kallt? Fattar ingenting, stackaren. Nej, men se där, jag trodde jag kommer behöva betala extra för den här. Ja. Jag tror också det. Jag fick 10 stycken här. Det var lite snart. A few moments later. Att pilla på allt smått hon kan hitta. Alla små, små, små grejer älskar hon. Alltså det enda jag kan tänka på sen jag landade här i Dubai är att jag måste köpa trosor och strumpor. Om inte jag köper det idag så kommer jag behöva vända mina egna ut och in. Så det är det enda jag tänkt på sen jag gick in på Dubai Mall idag. Då var det problemet löst. Och så var det problemet löst.
Det här, hörni, får mig att tänka på bara en sak. Det här, Sandra, vet du vad det här är? Det här är en riktig jävla man som hoppar för din skull. Det där är en riktig man. Sandra, vi har hittat guldet. Guldet har hittats. Oh my god, Sandra. Oh my god, guldet, hörni. Det är väldigt gott faktiskt. Men alltså, wow. Han som står och bakar. Jag är väldigt kär i Oliver, men det där är fan mannen i mitt liv. Det är så saftigt. Det är så smakrikt. Det finns inget som den här. A few moments later. Pengar har spenderats. Det har shoppats. Jag tänkte visa er lite vad det jag har köpt. Och det, alltså det, jag... Åh, det är något fel på mig. Jag är liksom i Dubai där det är 25 plus och jag går till H&M och köper en stickad tröja. Men till mitt försvar, den var på rea och hur nice är den inte? Den är skitfin och grejen att jag såg den först och bara nej skitsamma, det var bara 3 kvar. Och jag bara skitsamma, det är jättelång kö, jag pallar inte, men jag tyckte verkligen att den var så fin. Och sen skulle jag tillbaka för att köpa någonting annat. Tänk om jag har, ni vet, alltså svarta, såna här tunna tights, är det fan inte, tunna strumpbyxor och typ boots och sen den här. Den här är skitfin. Men då gick jag tillbaka till H&M för att jag skulle köpa någonting annat och sen såg jag att det kan inte vara så lång och jag bara skitsamma, jag tar den här tröjan nu. Och den var på rea, vad blir det? Det blir, då kostar den 296 kronor. Men den kostade 500 spänn och nu kostar den, vad sa jag, 296, ja. Så den hittade jag och den tyckte jag var jättefin, så den vill jag verkligen ha med mig till Sverige. Men när jag skulle springa in på H&M igen då, det var för att jag behövde köpa trosor. Det fick ni se idag, trosor och strumpor och sånt. Alltså jag kom hit med typ 2 par, jag bara, vad fan. Jag typ hade inte lite tvätt eller någonting, jag bara skitsamma, jag köper det där. Så det har jag gjort. Sen gick vi in på Zara. Och då hittade jag en typ skjorta och jag vet liksom inte riktigt vad jag tycker om den. Jag har inte provat den än. Men jag tyckte den var lite nice. Så ser den ut. Jag ska typ prova den på, men nu är den inte struken heller. Men jag tänker typ till vita mjukis eller typ till ett par jeans. Alltså man kan ha den lite till vad som helst. Vad tycker ni? Sandra! Nej fy fan. Kolla. Ja. Kan det vara typ? Kanske. Eller? Jo, med rätt outfit. Ja. Ja, men Sandra säger att den kan vara fin med rätt outfit. Jag tror typ att den kanske kan bli bra ändå. Jag tror att jag behåller den. Jag måste stryka den också och ha på mig med rätt liksom. Kanske kan ha den ikväll. Jag har inte ens jeans med mig hit. Alltså hur tänkte vi när vi packade? Jag har ingen aning. Så var det med den. Just det, så köpte jag en liten klänning också. Alltså ibland när jag köper kläder utomlands så tycker jag att det passar där och då. Men sen när jag kommer hem så kan jag bara... Vad fan har jag köpt? Jag gjorde så med väska på Zara i Marbella. Köpte den för typ 200 spänn, tyckte den var skitfin.
där och då. Men sen jag kom hem, aldrig använt och bara fy fan vad ful. Så jag gav bort den till en av mina tjejkompisar. Kolla, en liksom, det här är en, och det sjukaste, jag har typ en sån här. Alltså jag, vad håller jag på med ens? Den är faktiskt fin, den är faktiskt fin. Det är en klänning, en t-shirt klänning. Men den är v-ringad. Så jag tänker det är lite finare än att bara ha en liksom. Nu har vi liksom att den går så, det ser mer ut som en strandig tröja typ. Så den här är lite snyggare med typ massa smycken och en väska, det kommer bli jättefint. Men skjortan måste jag nog fundera lite på, jag har kvar kvittot. Så jag får se om jag behåller det lite. Som jag sa, det har shoppats. Alltså jag kunde inte hålla mig. De har Gucci, Balenciaga, Prada, Chanel, YSL, alltså Louis Vuitton, allt. Och jag bara, Sandra, vi måste gå in och titta. Men problemet med mig är att jag kan inte titta, jag måste köpa. Och då hittar jag den här, men jag köper bara grejer som jag verkligen vill ha. Och till exempel den här Balenciaga t-shirten har jag verkligen velat ha jättelänge. Och det som jag uppfattar det som, så är det svårt att hitta det i Sverige. Det finns typ inte, du måste beställa, det finns inte storlekar. Hittar jag den, och då köpte jag den. Fett nice. Det var fint. Det var det, alltså det var det jag hade köpt. Och sen hittade jag ju två väskor, oh my god. Det här är en av dem och det här är en av dem. Den här rosa, jag vill verkligen hitta en väska som sticker ut och som jag kan ha ett axelband på. För det sjukaste är min skönhetsterapeut Jennifer då. Hon har sagt att jag är sned. För att jag har alla mina väskor på höger axel. Så att när hon masserar mig, alltså jag kommer dit typ så här. Och hon bara, gumman, lugn. Så att jag försöker hitta en väska som jag kan ha över axeln så här. Och då tänkte jag den här rosa, i och med att den sticker ut och den är snygg och den är cool. Och jag har massa svarta väskor. Och sen hittade jag den här, det är en svart väska. Men jag letade efter en som är lite större, som jag kan ha till vardag, som är dator i, som är snygg, som är tålig. Men som jag också kan ha som handbagage på planet. För då brukar jag ha massa grejer i väskan och böcker och typ så här. Och den tyckte jag var skitsnygg och perfekt. Jag har inte köpt dem ännu, men jag tänker typ att jag ska göra det när jag åker hem. Det var det jag hade shoppat. Hoppas ni tyckte att det var fint och att det var kul. Nu ska jag ringa Oliver på FaceTime. Gud, jag har typ inte pratat ordentligt. Kommer du ut naken nu? Ja. Ah, nej. Jag ska ringa Oliver på FaceTime. Vi har inte pratat ordentligt idag. Och jag och Sandra ska bara ta det lugnt. Nu blinkar batteriet här uppe också. Det kommer en till vlogg från Dubai. Så häng kvar! See you next time!